Hej och varmt välkommen till Kosmiska samtal som jag, Sol-Karina, har med David Gran. Idag tänkte vi som tema ha synkronitet. Så David, hej och välkommen. Hej, hej. Tack för att jag fick komma hit. Ja, och tack till alla er som lyssnar ska jag säga också. Och dela gärna våran podd på sociala medier om det är så att du gillar den. Synkronitet, David, vad är det för någonting? Ja, det borde väl vara när händelser liksom lägger sig framför en som en väg som man kan gå på. Man behöver aldrig vänta på någonting, utan precis det man ska ha kommer här och nu. Det är väl många som kallar det för flödet, rätt och slätt, leva i flöde, skulle jag tro. Och då tänker jag så här, hur vet man att man är i synkronitet och inte i trauma till exempel? Är du med? Jag tänker. För synkronitet är ju på något vis när saker och ting bara ramlar i ens väg. Medans om jag har obearbetade saker och fel vibrationer som sänds ut, om man säger så då, så kommer ju det att synkronisera jobbiga saker kanske. Ja, det är klart. Jag tänkte ju först att synkronitet alltid ska vara någonting positivt som man får någonting ifrån, men så är det naturligtvis inte. Om man har sjukdomar till exempel och är trött och hängig, då är det väl det man attraherar också samtidigt. Så att du har ju en poäng där. Ja, och då tänker jag så här att synkronitet kanske helt enkelt är att man också lär sig att leva med det man möter och hantera det man möter. För då kommer man ju tillbaka till det vi pratar om väldigt ofta. Det här att vara i sin egen kraft, ta ansvar för sitt eget liv. Mm. För jag tänker så här, om jag har synkronitet i livet så att jag på något vis kommer i fel saker in i mitt liv, så kommer ju det av en anledning, eller? Så är det ju, framförallt. Men för det är ju lite grann som det här law of attraction, lite samma sak. Vad man har tankarna på, det attraherar man. Fast skillnaden är med law of attraction, då kanske man sitter och på en stor och så tänker man, jag ska ha en Porsche, och till slut så blir man less och ofokuserad, och jag ska äta också, och så tappar man hela tanken. Men det som vi pratar om, det är liksom att leva hela tiden, här och nu. Vad behöver jag? Och så läser man av den här inre känslan, vad behöver jag just nu? Så att hela tiden är man liksom på rätt plats. Och man tycker behöver, det är jättebra det du säger nu. Man behöver inte upprepa mantran för att få det man vill. Det är för mig också synkronitet. Och jag tänker så här att lever man i synkronitet så det allting kommer som man kan lära av eller som man kan njuta av eller som man kan hantera och bearbeta eller lösa på något vis. Så lever man, det är ju flöde, för livet är ju inte bara lycka, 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 lycka. Livet är ju alla nyanser. Mm. Så att vara i synkronitet är väl egentligen att kanske vända näsan och blicken åt det håll man behöver i olika situationer. Ja, det är ju också så att vissa lärdomar som man ska ha eller behöver, det behöver ju inte vara trevliga upplevelser. Utan om det är någonting jag ska lära mig, jag behöver en upplevelse för att förstå en viss aspekt av någonting för att komma vidare. Då kanske jag måste gå in i det här träsket, bli sårad, förstå ett lidande till exempel, för att sen komma ut på andra sidan och fatta de rätta besluten. Så att nu har vi kommit fram till att synkronitet kan ju svänga både genom ljus och mörker och vara däremellan. Så det är ingen rak linje, utan det handlar snarare om att få det man behöver här och nu. Och jag tror att det finns en stor sanning i det du sa alldeles i början. Det här om att det finns något ordspråk som säger att man aldrig ska kräva mer än man behöver. Mm. Och så. Och jag tror att synkronitet är att alltid leva och få exakt det jag behöver just nu, men aldrig mer. Det där, min filosofi är ju också den att om jag har ett överflöd, eller om jag har tillräckligt, låt oss säga att jag har visst antal många saker hemma, och så behöver jag inte några stycken, istället för att hålla dem till mig. Då kan jag lika gärna ge bort dem. Jag vet att min bror behöver de här sakerna. Han kan få dem. Han behöver inte ens få betalt för dem. För jag fick dem. Först fick jag dem. Nu behöver jag dem inte längre. Då kan han få dem. Och just det där, för att ha flöde eller synkronitet i sitt liv, kan man inte hålla fast krampaktigt i saker och ting och bara samla i sina lador allt man kan.
Utan man måste liksom ha ett in och ett utflöde hela tiden. Det kommer in och det går ut. Och det är nog det som är synkronitet, det håller jag med om. Jag tänker att, jag tror att det finns någon sorts kosmisk universell synkronitet. Vilket betyder att egentligen så finns det vi behöver, det vi verkligen behöver för att leva våra liv fullt ut. Det kommer alltid att komma till oss. Mm. Och kan vi leva efter det och komma till den tilliten, då tror jag att vi kommer att kunna leva ett väldigt bra liv. Men jag tror också att det kräver en viss självkännedom. För jag tänker på det, jag lyssnade på en person, en känd person som pratade här om dagen. Och så bara pratade de om hur man startar miljardföretag. Och så tänkte jag, vadå starta miljardföretag och miljonföretag? Varför är det så viktigt att det ska liksom vara en föreläsning som handlar om att man ska starta miljardföretag? För då tänker jag så här, alla miljoner människor på jorden kan ju inte starta miljardföretag, eller hur? Och leva Nej. Liksom utifrån det. Så på något vis är det för mig en väldigt obalans när man i en affärsidé går in och liksom äger en marknad. Där menar jag att det finns en kollektiv osynkronitet idag faktiskt. Det är en helt annan sak om man har ett starkt intresse. Eller jag vill att människor ska må bra av min produkt. Och så har man ett syfte varför man vill sälja den. Och sen går det så bra att oj, nu har jag tjänat 1 miljard. Det är en helt annan sak än att gå in från första stund. Nu ska jag tjäna 1 miljard. Om det är huvudfokus, då betyder ju det också att ja, men då kanske jag kan utnyttja de här människorna. Jag ska ta dem där, de ska inte få någon lön. För det viktigaste är att jag får 1 miljard. Vad kan jag mer göra för att snåra in? Ja, de där ska inte ha några rättigheter. De där ska jag tysta och stoppa i fängelset, de här upprorsmännen. Så länge jag får 1 miljard. Det blir ju så om man har fokus bara på knivsudden, alltså spetsen. Men har man en intention om vad det är man vill åstadkomma för att det är någonting jag verkligen tror på, som kommer det andra till gagn, då är det en helt annan sak. Och så växer man långsamt och så har man förhoppningsvis kvar den här grundintentionen hela tiden. Jag tänker på, då blir ju syftet ganska viktigt egentligen. Mm. Vilket syfte har jag när jag vill skapa en synkronitet? Att syfte och synkronitet och intention går hand i hand. Sen är det klart att på större nivå, nu var ju vi inne på företag, men när man går från människa som jobbar med sin synkronitet och flödet, om man går till en jättestor struktur, företagsstruktur, då kan ju den skapa synkronitet, alltså förutsättningar för sin struktur, eftersom man har så mycket makt, man har kontakter och man hela tiden, det blir som ett oljat maskineri. Men det är en annan nivå. Som Facebook gör med sina algoritmer till exempel. Precis, de kan göra precis hur de vill och gör så att folk, det är utvecklat på ett sånt sätt så de som vet vad de kan sälja produkter till, de har köper, allting är redan som liksom riggat och så går de in i vårat psyke och bestämmer åt oss. Då kommer man till en annan del som jag tycker är så spännande när man pratar om synkronitet nämligen, och det är när människor säger, är det meningen så, säger de. Och sen är det precis som att de tar vad som kommer. Och det är för mig inte synkronitet. Synkronitet är att leva medvetet så att jag vet att det kommer bra saker. Inte bara, opsan, okej, var det det här som hände? Ja, men det är väl meningen det då, eftersom det blev så. Är du med hur jag tänker? Det är liksom en helt annan nivå. Därför att det är före, innan du kommer till att leva i synkronitet, så lever du ju lätt i det där att du är påverkad på något vis som gör att du liksom, ja, då är det väl meningen då, och så tar du inget ansvar, du bara följer med. Nej, det var det dit jag skulle komma också, att man lägger bort sitt ansvar, någon annan har gjort något val. Ja, tydligen så skulle det vara på det här sättet, ja, men jag tar det väl då. Men det är ju upp till dig att säga att det där vill jag ha eller det där vill jag inte ha. Det väljer jag bort, det är helt upp till dig. Hur skulle vi summera då att man når synkronitet om man vill ha det i livet? Tro på sig själv, veta vad man vill först och främst, vem är jag, och ha ett mål, ett långsiktigt mål, till exempel jag ska gå härifrån till den punkten, och så har man siktet ställt dit, för då kommer man att till slut hamnar man där, man kommer göra lite krokar fram och tillbaks, men det är intentionen vart man vill som är viktig.
Och jag skulle nog också säga att jag håller med dig. Och sen att för mig är synkronitet en inre känsla av att veta hela tiden. Det som är verkligen en inre känsla att ta kontakt med mig själv. Där jag känner att jag litar på mig själv på något sätt. Och vet vad jag vill. Då, när jag har den känslan, då skapas alltid synkronitet. Det är en form av tillit, att lita till verkligen. Och det är inte en tillit som är osäker, utan en tillit som kommer djupt inifrån, när det bara känns helt rätt ut i varje cell på något sätt. Det, så upplever jag synkronitet. Du vet att det ordnar sig oavsett vad som händer. Ja, och det var så bra att du sa det, för när man vet att det ordnar sig, då har man ju också en tro på sin egen kraft, eller hur? Mm. Så med det ska vi runda av den här podden idag om synkronitet. Tack David. Tack själv. Och tack du som lyssnar. Och hej då säger vi. Hej då.